Jättekul. Jättekul att komma hem och få spela för LHC. Jag känner mig väldigt, väldigt taggad och ser fram emot vintersäsongen här nu. Det känns som att jag har vuxit som person. Jag har lärt mig massor om mig själv och hur det funkade borta. Att få börja i tredje ligan och jobba mig upp på TNL var en väldigt rolig resa att få vara med om. Nej, men det är en helt annan. Ett helt annat liv där borta. Man kommer över och man får inte alls serverat. Man får leta lite boende och lite bil och ta eget ansvar för sin utveckling också. Både på isen också. Det är väl där det främsta jag känner i alla fall. Jag funderade väldigt länge på vad som var bäst för min utveckling och jag kände att den möjligheten var här och i Linköping att få spela många matcher och utvecklas och som sagt få stå mycket. Jag kommer ihåg första dagen jag flyttade hit till Linköping när jag var 15 år, så kändes det som hem direkt. Och det gör det varje gång vi kommer hem till efter hockeysäsongen är borta. Och bara komma hem och slappna av och känna att man är hemma. Ta nästa kliv i min utveckling och kunna bidra med allt jag har fått lära mig där borta. Och kunna bidra med ett lugnt och tryggt spel. På det inslagna tåget i alla fall.